Yes, yes, och... Yes! Vi står fortfarande, eller vi står här ute, de har börjat med publikinsläpp. Det här är David Druid och det är Micke TV nu. Och vi tänkte bara kolla... Hey, what's crack lacking back smacking? Inte mycket. Vem är ni här för att kolla på? Johan Dahlbäck, sådär ja. Ni ser ju, ja. Folk är redan på G. Micke, vad säger du? Ja, jag tycker vi sätter lite kolla på det här och så drar vi in. Oh yes. Ja, nu har vi äntligen kommit in här på arenan. Adrian Lux kör på vänster sida. Och hur är stämningen, Dave? Summerburst 2011. Det är helt sjukt. Vi har precis börjat köra igång nu. Det här, hörru, du, om du fick välja ett dansmove med bara handen, vad skulle du välja? Vad sa du? Dansmove med handen, få se. Pistolerna! Nej! Vattenspridaren! Det är alltså vattenspridaren som hände shit på Summerburst 2011! Nu åker vi! Nu stämmer ingen igång, nu kör vi!